Hej och välkomna! Oj, herregud, det där kändes i halsen. Nu, jag har redan gjort ett intro egentligen, men ljuset var helt blått. Så jag fick göra om det. Men hej och välkomna till dagens vlogg. Som ni hör så är jag fortfarande sjuk. Det var jag i förra vloggen också. Jag blev sjuk. Sen så blev det bättre. Och sen nu blev jag jättesjuk igen. Så att, idag kommer, eller alldeles strax, typ nästa klipp för er, så kommer Louise hit. My best friend. Och jag ska hålla mig ett sällskap för att jag klarar inte av att vara sjuk. Jag blir så otroligt uttråkad. Det går inte. Jag har spelat The Sims ungefär varje dag. Jag satt igår och gjorde en skola på The Sims som ni kommer få en speedbild på, tror jag. Så fort jag lär mig hur man redigerar en Sims speedbuild-video. Den satt jag med i, vad var det, 6 timmar. Satt jag och bara spelade. Huh? What? I'm dying! I'm running! Oh. Hello! Vill du se mina gigantiska apelsiner? Oh my god, tänk om jag hade sådana här lökar. Oh, jävlar. Jag såg inte. Nej men, här är en apelsin. Nej, det är en mandarin. Nej men den är större än min huvud nästan. Jo! Den ska äta så jag äta såhär. Ja, det är bra. Under livshåret. Ja, det känns bra. Okej, jag vet inte. Åh gud, vi ska tvätta dem här sen. Nu kommer droppen. En update på vad som händer. Läkarna ville inte skriva ut chokladen till mig om de inte träffade mig. Och jag har fortfarande inte satt i köket eller gjort lunch. Det är godis. Så om en timme ska jag vara hos läkaren. I show you nothing gonna come. If you keep on making to the strong. Let's go to the doctor. And hope to get some coquelona. I hope to get some cooks. So I don't have to host every night. Nu är vi här på Lidingö. Min ö. Tandköttsblekning. Jo. Nu hoppas jag. Fartinder, ett protein. Fartinder. Fartinder. Kärlek vid första fisen. Allting gick på 500 kronor. Emily. Nu har jag skaffat my drugs. Här har vi den. Åh oh, för fan. 1, 2, 1. Så svänger jag som fan så direkt. Chokolade är väl inte riktigt. Vill du smaka? Gud, man får inte bara... Så där får man inte göra bara. Man får absolut. Nu har jag min hostmedicin. Och så ska vi kolla lite på last kiss. Love at first kiss. Get it right, bitch! Sen ska jag åka till min syster och hon ska åka till sin pojkvän! För jag har ingen pojkvän! Så jag hoppas med min syster! Klockan är 3:30 och jag ska åka hem till Felicia faktiskt. Till min lilla syster, inte lilla syster, min stora syster. Och vi ska ha en systerkväll. Så vi ska laga en massa god mat, spela lite The Sims tror jag. Och bara mysa och så ska jag sova där. Så jag tänker att ni får ju självklart följa med och umgås med mig och min syster. Louise gick precis. Hon skulle till sin boyfriend.
Och jag ska ta bussen som går om 7 minuter. Så att, ja, ni får lite klipp på det. Men gud, lever du i mörkret? Hallå? Hallå? Söt! Cute! Då är det väldigt mörkt här. Va? Då är det väldigt mörkt här. Mm. Har du det? Jag har myskvälldagen. Jag är förberedd. Söt. Nu håller vi på här och ska göra pappas berömda knytten. Heter det väl? Man behöver smördeg. Lök. Parmesanost. Ägg. Och bacon. Åh, oh, var det smutsigt där inne också? Du visar verkligen allt! Det här är den verkliga delen av Felicia Bergström och hennes hem. Nej, jag håller baconet för det. Stekt lök. Steka bacon. Och så har vi riven ost. Och så steker man det. Blandar löken och baconet. Och sen när det är stekt så blandar man det med osten. Och lägger sedan i smördegen och rullar ihop som små bullar. Så. Sen tar man the cheese. Ska jag blanda nu eller? Ja. Och så gör man lite så här. Jag tänker att vi kan väl ta någonting. Okej. Gaffel annars, men okej. Och så låter man dem gosa ihop sig. Osten ska smälta tills det blir riktigt sådär. Jag försöker hitta ett bra ord. Du vet som Tina små. Nu ska du ha ett ägg också. Ja, annars ska du ha ett ägg också. Ett helt ägg eller bara? Mm, helt. Så tar man ett ägg sådär. Det blev ett litet skal där. Men det gör inget, det blir lite extra knaprigt. Nu är det en bra, fin ja, vi behöver smet. Oj, nu slängde jag iväg lite där. Det är så, då kan den få stå på sidan av tills vi ska göra lite. Det. Vad sa du? Det här är våra lussebullar. Ja, men det ser ut som lussebullar när man sitter här. Ja, vad låg de är. Går vi in och kollar på Riverdale och äter. Så bara står min medicin på bordet. Bara. Någon som har lite... Min läkare sa att det hette Coxilana. Jag bara, säljer du koks, kvinna? Ännu en gång blir det ett lite för sent avslut på vloggen. Och om ni undrar vad som låter så är det min tvättmaskin. Ja, i alla fall. Jag och Felicia satt bara och kollade på film och sen så i princip somnade vi. Det hände inte så mycket mer så det var därför jag inte filmade någon mer. Men sen ville jag också ha lite egen tid med henne utan att filma allting. Men tack för att ni kollade på dagens vlogg och jag ska försöka bli mycket, mycket, mycket mer aktiv nu på YouTube. Och tänker sätta undan lite tid för att faktiskt vara det. Även Instagram, så följer inte ni mig på mina sociala medier, typ Snapchat och Instagram och sånt där, så har jag dem länkade där nere. Så att gör gärna det. Jag brukar svara på kommentarer och lite sånt. Så att ni får ha så bra medans och så ses vi i nästa video. Puss på er. Hej och välkomna! Oj, herregud, det där kändes i halsen. Nu, jag har redan gjort ett intro egentligen, men ljuset. Var helt blått, så jag fick göra om det. Men hej och välkomna till dagens vlogg. Som ni hör så är jag fortfarande sjuk. Det var jag i förra vloggen också. Jag blev sjuk. Sen så blev det bättre.